Hej, hej.
Så. Du börjar. Nu ska vi se. Kom om 06. Hur många är det som är färdiga? En är färdig. Hur många är det som har kommit igång med 05? Ich. Resten slackar. Vi ska göra mer databaser idag. Ska vi göra. Så även om man inte har kommit igång med 05 så gör det säkert inte så mycket eftersom databaser är både 05 och 06, så att vi pratar bara lite mer databaser idag. Så vet ni vad det handlar om i 05 och 06 när ni kommer in där. Jag har en plan. Vi ska kika på något som heter Reflection, så vi ska börja med det. Nu ska se vad det är för koncept och kanske kikar vi på hur det används eller inte, men det viktigaste är att förstå vad det är för koncept, hur det kan användas. Vi ska prata någonting om hur det här med att resetta databasen med externt kommando, bra eller inte, och var någon i chatten som visade ett bra sätt hur man kunde göra det. Vi säger någonting om det. Vi ska titta på de två exempelprogrammen som kommer med i 06. Det ena handlar om hur man gör innehåll i databasen och hur man sparar undan det. Det är ett inspirerat ifrån CMS:et för WordPress. Så det bygger på samma struktur och vi ska bygga en vi ska bygga klassstruktur bakom för att lösa de uppgifterna och få hantera content i databasen, vad det nu kan vara då. Vi ska kika på något som heter textfilter. Filtrera textmassan och formatera om den till något snyggt. Så ni ska göra en sån klass och ni har lite att utgå ifrån och ja, vet inte. Någonstans handlar det om att förstå hur man kan jobba med den här typen av information i en webbtjänst och liksom hantera det. Och någonstans i allt det här så blir det någon möjlighet att bygga lite mer klasser, få dem att samverka. Förhoppningsvis tänka och träna i strukturen som man bygger när man gör i webbplatsen. Sen, jag tror att vi gör det första timmen. Andra timmen så jag tänkte jag koda ett exempel. Jag gjorde det lite förra gången men jag vill göra det en gång till. Lite har vi sett. Men jag vill ta det
Jag vill koda i routrarna. Och så vill jag flytta den koden till en klass. Och sen så det vi pratade om förra gången, att göra en kontrollklass. Så vill jag än en gång visa hur man kan ta det steget. Så om jag lyckas sista timmen så ska jag göra något sånt litet enkelt kodexempel som visar hur koden ser olika ut när vi lägger all koden i routrarna. Flyttar över det till en egen klass eller lägger in din kontrollklass. Och som jag sa tidigare, just det där kontrollklass, någonstans där är det när vi startar nästa kurs och så bygger vi vidare och så gör vi en mer eller bättre kodstruktur eller vad man nu ska säga, kalla det därifrån. Då. Så ska vi göra. Jag ska börja någonstans. Jag ska göra reflection. Jag gör en mapp av det. Det kan vi lika gärna göra. Så. Oj. Vi ska se. Jag ska göra ett exempel och så ska jag skriva lite kod bara. Och så ska vi prata om vad reflection är. För att göra det så behöver vi en fil. En POP-fil. Och vi behöver någon form av klass. Så jag ska göra en klassfil. Och den får ha någon form av, ja, den får någon metod. Public function sum method. Och så får den göra någonting. Så. Den där får ta och göra en require på som class.pop. Så. Ska vi se om jag har en sån. Jag behöver använda den där klassen som jag gjort där inne bara. Jag ska bara ha en bas för det hela. Ja, kan lika gärna använda den också när vi ändå håller på. Så, jag ska bara prova så den funkar koden. Ja, det funkar på något sätt då. Så. Någon som har hört om reflection? Ingenting. Titta. Martin har hört. Då kikar vi på reflection. Det är en rätt så... Jag vet inte vad man kan översätta det med. Eller, det är ett hjälpmedel att inspektera koden vi har. Att titta på koden vi har. Så om vi har en kodbas, som vi har nu då en klass eller någonting, så kan vi med hjälp av POP-metoder öppna upp och ställa frågor mot koden. Vad är det för klass vi har? Vilka metoder har klassen? Vilka interface implementerar klassen? Finns det någon metod som jag kan anropa? Så vi kan göra någon variant på den bara för att se hur det skulle kunna vara. Vi har så reflection är någonting som är inbyggt i POP som hjälper oss att inspektera vår egen kod då.
Så vi kör, vi ska se om vi kan ta det exemplet och ta och låna lite kod. Så går det snabbare så skriver jag inte. Så. Två olika sätt. Vi använder den inbyggda reflection-klassen. Eller ja, det finns flera sådana reflection-klasser. Men sen vi använder en av dem. Och i detta fallet så vill jag inspektera just den där klassen. Jag har en klass någonstans i min kod. Och så vill jag veta vad det är. Jag vill ha detaljer om den av någon anledning. Kanske inte jättevanligt att jag behöver det. Men om vi ska kika på ett exempel sen så kan vi se den routern som används i ramverket som vi använder. Så gör den massa magiska beslut. Och den gör magiska beslut genom att kika på koden som finns. Kika på objekten som används. Och ibland gör den så här. Den plockar fram då antingen så tar man klassens namn. Eller så tar man objektet. Och så får man fram ett reflection-objekt som vi kan använda och få ställa frågor. Vad skulle vi kunna göra? Nu jag har två varianter som vi skulle kunna fråga. Den första är den hämtar ett... vilket namespace är den här klassen definierad i? Eller det här, antingen klassen eller objektet. Vilket namespace är det definierat i? Jag kan hämta ut docblock-kommentaren om det finns en docblock-kommentar till den. Jag kanske ska lägga till en docblock-kommentar till klassen innan vi kör exemplet då, så får vi se om det funkar. Very nice. Någonting sånt där. Okej. Okay. Ja, en klass med en docblock-kommentar. Och så ska vi se då om vi kan... nu använder vi bara den där. Så. Skapar reflection av den. Och så använder den för att hämta ut detaljer om vad den handlar om. Så, jag kör. Får vi se vad som händer. Där var jag, va? Så. Jag får fram information om namespacet, men i detta fallet så är det tomt. Så jag använder ju inte namespace i detta exemplet. Så att, annars hade jag fått fram det där. Jag får fram docblock-kommentaren. Och jag plockar fram den. Jag får fram den i en sträng. Då, så nu skriver jag bara ut den. Så. Okej. Okay. Jag bygger vidare på exemplet lite. Så jag gör det lite mer som... vi gör det lite mer avancerat helt enkelt. Så. Jag har den. Jag tar ett... Jag tar ett större exempel. Jag tar hela exemplet på en gång så får vi se vad som händer. Så. Då kör vi. Jag kan bara kika på det. Det är nästan så vi kan tänka oss att vi är i routerklassen och så vill vi göra lite intelligent routing däremellan och så vill vi ha lite koll på vilka interface som klasser implementerar. För om en klass implementerar ett interface så vet vi att vi kan anropa den på vissa sätt. Så jag har gjort upp ett litet exempel bara för att vi har ett interface där. Kommer inte använda så mycket men det ligger där i alla fall. Sen har vi något annat interface. Definierar en metod. Har ett trait som implementerar some method utifrån det där interfacet. Den implementerar den metoden. Nu kastade jag bort min gamla klass. Så nu gör jag att min klass implementerar ett interface med hjälp av det där traitet istället. Okej. Okay. Och så säger vi att vi får in den här klassen någonstans i vår kod. Och av någon anledning så måste vi veta lite. Vi måste ta reda på lite information om den. Så.
Då kan vi se lite vad vi kan försöka inspekta fram. Vi har de grejerna. Jag bara går tillbaka och kollar så att jag fortfarande kan köra mitt lilla program. Ja. Bra, då går vi tillbaka. Oj. Och så prövar vi lite mer saker som vi skulle kunna göra. Så. Jag är intresserad av att veta om den här klassen implementerar några interface. För någonstans i min kod så kan jag ta, om den gör det, så kan jag ta beslut om att använda klassen på vissa sätt. Jag vet att den implementerar vissa metoder. Så jag tar och ställer frågan helt enkelt om den här reflektionsklassen som jag nu håller på att inspektera, om den implementerar ett interface som heter SAM-interface, så skriver jag bara ut ja eller nej, eller sant eller falskt. Om den implementerar det andra interfacet så skriver den bara ut sant eller falskt. Så jag vill ha möjligheten att titta och inspektera min klass. Så jag bara kör den och ser vad som kommer ut. Ja. Den implementerade uppenbarligen det interfacet, för det var sant. Den implementerade inte det där interfacet. Okej. Okay. Vi kan kika på det. Klassen implementerade det interfacet. Ja, vad bra då. Okej. Okay. Vi fortsätter kika bara på vad reflection kan göra, så kan man fundera på vad man kan ha för nytta av det i längden då. Att den implementerar ett interface är väl trevligt då. Jag skulle även kunna dubbelkolla om den har någon viss metod som jag skulle kunna anropa. Som jag bara har ett objekt där. Jag vill göra någonting med det. Men har den här metoden som jag skulle vilja anropa. Så då kan vi använda samma sak igen då. Vi kan dubbelkolla om den har den där metoden. Och det kommer den säkert ha. Vi kan dubbelkolla om den har den där metoden. Och den kommer säkert säga nej, det har den inte. Så jag sparar den och så bara provar vi att köra igen. Har metod. Den metoden har den. Vilket betyder att. Vilket nästan skulle kunna betyda att det är nog troligt att jag kan anropa den här metoden. Hyfsat. Den har dock inte den metoden, så den där går inte att anropa. Jag kan lägga till en variant till. Vi kan, nu är det ju att klassen har en metod är okej. Men just nu så vet vi inte om den är publik, om den är protected, om den är privat eller om den är static. En metod i en klass kan ju vara många saker. Så vi fortsätter och bara inspektera vidare inne i den här. Och vi vet att den har en metod. Och så använder vi en annan del av reflection som heter reflection method. Som hjälper oss att inspektera en metod. Mycket mer. Så vi plockar fram en sån. Och så kollar vi upp den här metoden. Och så kollar vi om den är public. Är den public så vet jag att jag kan anropa den. Är den static så vet jag också att jag kan anropa den med bara genom att ange klassnamnet. Jag behöver inte ha objektet med. Så vi kan dubbelkolla och se vad som skrivs ut. Bara få se exemplet. Metoden är publik. Metoden är inte statisk. Och om ni minns att en statisk metod kan man anropa på ett visst sätt bara genom att ange klassens namn. Och är den inte statisk så vet jag att jag måste ha ett objekt för att använda den. Så. I detta läget så vill jag mest att ni lägger på minnet vad reflection är. En möjlighet att inspektera och fråga koden som finns. Få ut information om den koden man har. Och sen kan man välja vad man ska ta för beslut med det. Någon som kan komma på något sammanhang
som ni har sett där troligen reflection används. Har jag exempelsidor där man kan klicka view source? Har jag det? Ja, men det är nog gamla saker, va? Ja. Mm. Nej, jag tror inte jag använder reflection när jag gör det. Om ni kommer ihåg hur när ni, om ni tittade på POP Unit och så om ni kommer ihåg hur ni testar för exception. Så om ni kom ihåg hur ni gjorde det, så sätter ni en expected exception, ett att-tecken i blockkommentaren som en annotation för att den här koden förväntas att kasta ett exception. Så om man funderar på hur POP Unit kan ta reda på och använda det sen då, för det är ju liksom POP-kod. Så reflection är ett möjlighet för POP Unit, den som har skrivit den koden, att hämta ut den typen av annotation ifrån testmetoderna och sen då basera sitt kodande på med hjälp av det. POP Doc, hela det verktyget, skulle kunna användas som reflection för att inspektera all koden som finns. Hämta ut docblock-kommentarerna. De får parsa dem i och för sig, men de kan hämta ut informationen. Den kan dubbelkolla om medlemmarna är privata, protected, public när den genererar sin dokumentation. Så den typen av verktyg kan använda reflection för att komma åt det då. Och om jag inte glömmer bort det innan dagen är slut, så kan vi gå tillbaka och se hur routern gör det. För routern använder också reflection för att i vissa fall skicka parametrar till callbacks eller injekta dollar app in i kontrollerklasser och ta lite sådana kluriga beslut på vad den kan göra med våra router callbacks. Men vi ska se det. Vi ska koda lite senare, så ska vi se. Är ni med på grunden på reflection? Den svarar med att möjlighet att inspektera och ställa frågor mot POP-koden och se vad man kan göra med den. Bra. Då nöjer vi oss med det. Vi väntar lite med att resetta databasen med externt kommando. Vi kikar på ett av de exemplen som är nu istället i KOMOM 06. Vi kikar på det. Nu har jag kickat igång databasen. Detta är övningen i KOMOM 06. Så jag har startat igång databasen. Den är fylld med defaultvärden. Så jag tänkte bara visa kort grunden i vad jag tänkte nu visa mest hur det används. Vi kikar lite på vad vi har framför oss. Vi bara orienterar oss i det. Så vi har en detta är en databastabell. Tanken är att det ska vara innehåll i databasen. Tanken är att innehållet är på något sätt typat, så antingen är det en sida eller så är det en post. Den har lite information om vad som är när den är publicerad, när den är skapad. Ja, vi har när den är uppdaterad, när den är raderad. Så vi har möjligheter att lägga till, att sätta när saker är publicerade.
när de är raderade. Så, det är en databasstruktur för att kunna jobba med innehåll i databasen helt enkelt. Vi lägger till någonting så får vi se. Jag skapar något innehåll. Så jag har en moped. Så, skapar den. Det här tänkte jag ska vara en... nu kallar jag den. Hur många har vi använt WordPress eller någonting sånt? Några har gjort det. Ja, då vet ni att... Så ni som har använt den vet att det är ju världens mest kända bloggverktyg då. Och då vet ni att koncepten i det handlar om pages och posts. Så man delar upp sitt innehåll i det. Sidor, page, det är det som visar upp en egen sida. Någonting som man kan länka direkt till en sida. Medan post är bloggposter. Där tanken är att de ska visas i en lista av bloggposter. Och så ska man kanske kunna klicka på dem och se hela bloggposten. På ett sätt kan man tycka innehåll som innehåll, men de används lite olika, de två varianterna. Så strukturen på detta, denna övningen bygger på samma sätt då. Så nu ska jag ha en path, hur jag kan nå detta, denna... Jag måste kunna länka till sidan. Och i detta fall så kan jag sätta en path. Så. Jag har en fin moped. Och så skulle jag eventuellt kunna länka till den så. Bild.punkt någonting sådär. Så. Ja, en bild. Vi behöver sätta vilken typ den ska vara då. Den får vara en page eller en post. Och det där filtret kan vi kan vänta med oss och bara spara vi. Så. Så. Nu gjorde den en slugg. Många vet vad en slugg är då? Ja. Slugg är nog bara ett kort namn för att ta en titel och göra om den till någonting som går att länka till i en URL på en webbplats. Så då. Nu har jag en sida. Då kan jag titta på mina sidor. Jag har en länk där uppe som visar bara själva sidorna. Publicerad och jag kan klicka på den och så bara listas den upp. Innehållet är ju titeln och så har den någon form av content eller data som visas upp där. Och nu gör den inte HTML utan bara vi vill inte öppna upp här för vidare. Ska gå in och hacka våra sidor. Så vi försöker. För det är ju också, det blir ju en del nu när vi... Det är ju en grej om jag kan skriva i den här artikeln. Så om jag, nu ska vi se, var är jag någonstans? Där är jag, har en moped, jag går in och redigerar den. Och sen så kan jag ju skriva saker här nu. Jag kan göra JavaScript, skulle jag kunna göra. Eller hur? Alert. Hej. Så. Jag kan ju skriva mer elakt JavaScript naturligtvis. Vad är det som säger att jag inte ska kunna göra en POP-kod här idag? Så. Vad är det som säger att jag inte ska kunna skriva en sån grej? Ja. I det sammanhanget som vi har detta nu då. Så har du lite med att göra. Jag sparar den först. Och sen så tittar jag på sidorna. Och så har jag en moped. Okej. Den skriver ut alltihopa där. Jättetrevligt. Om ni ser det så skriver den ut exakt samma sak som jag skrev in då. Så jag har inte förstört den eller krånglat med den på något sätt då. Så principen för hur man lagrar informationen i databasen skulle man säga att lagra exakt det som användaren skriver in. Och sen så när du ska presentera det i en webbsida som jag gör sen när jag visar upp själva sidan. Så kan jag välja hur ska jag filtrera detta då. Och i det här fallet så skulle jag kunna tänka mig att jag har nog bara en HTML entities. Som gör att jag kan egentligen skriva ut exakt vad som helst. Liksom rätt ut i webbsidan. Men i övningen
Så ska vi först göra, hantera de här content i databasen och sen ska vi lägga på textfilter. Och då kan man tänka sig att de här textfiltrerna skulle kunna vara någonstans. Vad ska vi göra? Vi ska göra BB-code som är ett filter för att ofta filtrera inlägg i forum. Det här skulle kunna vara en nu ska vi se, en BB-tag som gör en fet text av den strängen. Ofta vill man ju inte ge användaren möjlighet kanske att skriva in. Om det är användare man inte känner igen, så kanske man inte vill att de ska skriva in ren HTML i sin kod. Så ofta så har man då, i alla fall i forumvärlden, så har man tagit bort möjligheten för användaren att skriva ren HTML-kod. Och istället har man lagt ett lager ovanpå som man säger, du får skriva BB-code som jag kommenterar till HTML åt dig. Så det är dina möjligheter. Så tanken här är att man skulle kunna lägga fler filter. Vi kan nästan låtsas att vi skulle kunna ha de här filtrerna också. Ja, eller någonting som skulle säga att det hade varit okej för mig att du till och med får skriva POP-kod rätt in i ditt inlägg. Det blir ju rätt kraftfullt. Då kan användaren helt plötsligt koda rätt in i sin lilla artikel. Det kan ju göra precis vad som helst. Den kan komma åt alla filer på min datorsystem där jag kör det här då. Så att det kanske man inte vill ge till vem som helst. Men om vi tar ett annat kanske inte jättevanligt att man kan göra så, men ta ett annat ramverk som heter Drupal, som är lite, eller jag skulle nästan säga större kodbas än en WordPress, lite mer CMS-liknande där man kan bygga upp lite mer egna strukturer. Där kan man faktiskt, i alla fall sist jag använde det, skriva POP-kod på det här sättet och tillåta det då för vissa användare. Så. Men just nu så händer ingenting för det här, för vi har inte lagt på något filter. Så det ingår i uppgiften att göra då. Så jag har lagt till en sida. Jag kan redigera den och jag kan radera den. Ska jag göra det? Nu gör vi. Nu raderar vi den. 3, 2, 1. Borta. Åh, så kluriga frågor. Är den verkligen borta? Nej, den är inte borta. Den är inte borta. GDPR, heter det så? Det är därför det är spännande. Hur ska man hantera data i en databas som är publik, som ligger där ute? Jag tror det är Facebook eller någon annan hanterar den. Om jag säger radera inlägget, vad säger de då? Okej, radera inlägget, vad innebär det? Det innebär att jag inte ser det. Att ingen annan ser det heller. Men betyder det att det är raderat i databasen? Så här har jag någonting som vi skulle kunna kalla en soft delete kanske. Jag skulle kunna lägga en waste basket ovanpå, en papperskorg ovanpå och hämta tillbaka det raderade innehållet. För nu är det bara en tidsstämpel i databasen som säger användaren raderade det här inlägget nyss. Vilket betyder, nu vet jag inte riktigt om jag ser de sidorna där. Ja, jag ser alla sidor. Men den har ändå en form av status som jag som databasmänniska då. Om det finns en klockstämpel i kolumnen deleted, betraktar det här inlägget som raderat. Visar det inte för användaren, men visar det för administratören som kan skicka det till polisen i form av någon händelse. Är ni med på grejen? Ni är med på grejen. Så bara för att man gör radera någonting så tror jag inte nu mer. Så behöver inte det betyda att ni ska göra verkligen delete från databasen. För ni kanske ska hantera det lite annorlunda. Att radera något betyder inte nödvändigtvis att man gör delete i databasen. Så. Ja, okej. Jag skapar en ny grej bara, så ska vi se.
En bloggpost om vackert väder. Så skapar jag den. Jag sparar den på en gång, för nu så, nu behöver jag inte ha en path till denna. Det räcker att den sluggen används. Och det är lite så som jag har byggt exemplet. När man ska länka till en sida så länkar man med pathen. När man länkar till en bloggpost så räcker det att det finns en slugg. Så det är kod bakom som styr hur man länkar till bloggposter eller pages som gör det. Det kan man styra som man vill. Så vackert väder idag. Och så behöver vi inte göra någonting mer där. Den här ska vara typ en post. Vi lägger inte på några filter eller någonting sånt, för de funkar ändå inte. Och så sparar vi den. Och så tittar vi bloggen. Det fanns redan 3 stycken poster. Nu lyckades min bloggpost komma sist. Det kanske inte borde göra. Det får ni väl styra upp. En bloggpost brukar komma senast publicerad. Kommer överst. Så de brukar komma i den typen av ordning. Men nu är detta ett exempel på hur en blogglista eller bloggrulle skulle kunna se ut. Select stjärna från content where typ lika med post. Order by. Created eller updated. I descending order. Ascending. Descending kanske hade blivit bäst då. Så visar man upp dem. Tanken är att man ska kunna klicka på dem och ja, se någon liten fin bloggpost och så kan man. Så var det. Så det är exemplet med My Content. Det har en artikel kopplad till sig. Jobba igenom, läs igenom artikeln. Exempelkoden som ligger bakom den är exempel, content. Inte så mycket att kika, men om vi tar, den har exakt samma struktur som AKOMOM05. Så när man har gjort MOVE-databasen så funkar denna på samma sätt. Den har exakt samma, vad ska vi kalla den, frontkontroller. Och de är lite strukturerade så att det ska vara enkelt att lyfta över dem in i ramverket in i olika routes. Så dessutom så finns det ett antal vyer som man också kan. Ja. Vyer får titta på en bloggpost. Oj, där har vi en blogglista som gör någon for each. Och så vidare. Så att man kan använda dem när man ska försöka få in det i sin ramverkskod. Så. Jag tror jag nöjer mig med content. Ni tittar på det andra exemplet som följer med detta då. Som man kan. Ska vi se. Vad har vi? Vi har ett textfilter. Då kan vi bara gå upp. Så. Kan jag titta på dem? Ja, det kunde jag. Titta. Oj, ja men titta. Det gick ju jättebra. Detta exemplet. Tanken att man ska använda, man ska bygga sin egen textfilterklassen. Och sen ska man, när man hämtar innehållet ifrån databasen. Som vi såg att det är pages och posts. Så tar man den textmassan som är där. Och så kör man den genom sitt textfilter. Så de modifierar texten. Gör om den så att den blir snygg att skriva ut i form av HTML-format. Och då finns det ett exempel som man kan jobba med. Och vi kikar på. Jag kan bara guida igenom och se vad den är för någonting då. I detta exemplet så är det 3 delar. Ska se om jag kan. Så där.
Så någonstans finns det en källa, källkod. I ett fall så kommer den komma från databasen sen, men i detta fallet så ligger den på en fil i detta lilla exempel katalogen då, bbcode.txt. Så där är bbcode som då, om ni inte känner igen det, så är det där, det är en bold tag, den är italic tag. När man länkar till någonting, och det är exakt så här som man får göra när man formaterar forum i läggen i vårt forum här då, så finns det en tag som tar ett argument, hur man länkar till en bild. Så hela grejen är, tänker ni måste ta den där koden och så måste ni transformera över den till HTML-kod. Det är det som är grejen. Så ni måste skriva en funktion som gör det då. Så man tar den och så tar man den genom er funktion, så har ni gjort en funktion som gör om det till HTML-kod, så kommer ni kanske få ut den där koden, gör om det till HTML-taggar. HTML-taggar element. Och om man sen då bara applicerar, skriver ut den källan som ni har om transformerat till HTML, skriver ut den som ren HTML, så skulle den bli sådär. Så igen då. Användaren skriver in det där är tanken. Ni skriver kod för att formatera om det så att det visas upp på det sättet i webbplatsen. Så det var bbcode. Vi kan kika på de andra med. Vi kan kika på nu ska vi se. Oh, wow. Detta är ett filter som letar reda på HTTP-länkar i en textmassa. Så det finns med en clickable text som är en större textmassa, för det behövdes lite mer testfall för att se att det verkligen fungerade. Så det finns en större textmassa och så är tanken att den ska hitta, den ska kunna hitta sådana där länkar och automatiskt transformera om dem till A, HRF och så lika med, så skriva om dem. Så exemplet är den större textmassa som gör det. Det är när man jag ska se om jag har så sin clickable. Den är omvänd. Där är källkoden för exemplet. Så där har man, då låtsas vi att det är så som användaren skriver in det i sin, in i databasen som ni sparar undan det. När det är formaterat ifrån eran funktion som gör ett reguljärt uttryck för att söka igenom texten och göra om det till HTML-element, så kommer det se ut sådär. Så ser källkoden ut. Och när man tar den källkoden och skriver om den till skriver ut den som HTML, så kommer den se ut på det där sättet då. Så att automatisera, användaren kan skriva HTTP-länkar och ni har ett skript som gör att de blir klickbara riktiga länkar. Den sista är Markdown där. Och jag ska bara se så jag kan den behöver ha, ska vi se, där. Det finns en Composer JSON-fil i den katalogen som drar in en extern modul som hjälper till att parsa Markdown. Så jag behöver ta hem den för att exemplet ska funka. Så vi kan ta hem den där. Och så ska vi se om vi kan köra det exemplet och se vad det gör då. Markdown kan vi. Så här är källkoden för Markdown-exemplet som ligger i den filen. Så vanlig hederlig Markdown-kod. Det finns ju lite olika. Lite olika är Markdown är en grund. Men beroende på vilken parser man har, vilken Markdown-parser, så kan de ha lagt till. De kan ha olika stöd för olika saker. Så en Markdown-fil
De är inte exakt ett till ett likadana. Det beror lite på vilken parsen man har då. Så detta funkar för den parsen som vi har. Så där är den. Och kör man... om man kör den texten igenom parsen så kommer man få fram någonting som ser ut så här då, med man kan jämföra den hur den översätter till HTML-elementen. Och om vi sen bara tar och skriver ut den som rakt upp och ner i en webbsida så skulle det bli någon. Så blir HTML-koden så där då. Så de tre, det exemplet som ligger där. Om man kikar bakom så har man grunden för hur man kan lösa den uppgiften. Hur man kan hur man kan koda upp sin lilla struktur och det finns exempel att testa med. Så content och textfilter är de stora grejerna som man ska ha in i sin redovisarsida i KOMOM 05. Så. Klockan är 11 så vi tar 15 minuter paus och sen ska vi se om vi kan koda lite bara. Vi börjar 15 över igen. Om jag parsar SQL. Ja, jag sparar det precis som användaren skriver in det. Ofiltrerat. Jag vill alltid att användaren ska kunna se exakt samma sak som han skrev in när hans Inte när man som användare skriver in det. För då brukar jag vilja ha... Jag har varit med om det. Du vet, man skriver in någonting och så skriver man typ POP eller någonting av någon anledning. Och så sparar man det. Och helt plötsligt så får man tillbaka en text som... Det var inte det här jag skrev. Så är det någon som har varit smart och tagit bort saker. Gillar jag inte riktigt. Så därför tycker jag att... Mäcka inte med det som användaren skriver utan spara exakt det. Och visa upp exakt det. Fråga. Om jag när jag tar den när jag gör SQL insert into content tabellen med mitt nya innehåll. Men den all den texten som du skriver där. Ja, den ligger ju rätt inne i. Det är ju en databasfråga. Det är en sträng som ska åka in i databasen. Men vi förlitar oss på prepared statements. Ja, så att vi behöver ju naturligtvis SQL escape allting där som för att men eftersom vi kör prepared statement så är det inget problem för oss. Det ligger så det skyddet på något sätt ligger ett steg bakom så vi som programmerare behöver inte fundera på det. Ja. Ja. Så ska du försöka hacka SQL injection i det contenten där så får du hacka prepared statement och då blir det lite jobbigare för dig. Då har du ett större problem. Ja, då har hela världen ett större problem om du lyckas med det då. Eller, ja, hela vår lilla värld.
Nej, så vi behöver, därför kodmässigt behöver vi inte fundera på hur vi ska escapa SQL-grejerna.
Så ska vi köra. Jag ska koda lite. Så jag kodar. Jag kodar utifrån den content-databasen som vi har nu då, den tabellen. Och så flyttar jag in viss del av koden i routern. Och så ska jag göra två routes så att jag kan gå in och redigera den. Så jag har tjuvstartat lite. För det första jag behövde göra det var att starta en ny route. Så jag tjuvstartade, så jag la in den. Så nu har jag en content route. Tanken med min content route är att jag ska lista allt innehållet som finns i tabellen då, så att jag kan klicka på det. Så den har jag som vanligt. Jag tror när jag gjorde den från början så tror jag nog en kopia av movie-databasen. Eller routern för movie-databasen såg ungefär likadan ut. Inget konstigt. Connecta, gör någon SQL-search. Fetcha alltihopa. Lägg allting i ett result-set som man skickar till en vy. Och så har jag en vy då som jag ska göra någonting i. Som är typ en ULL-lista och lista upp vilket innehåll jag har. Eller en fin tabell, men det ska inte jag göra idag. Och så renderar vi den här sidan med en titel då. Så den har jag. Så jag har lagt till en route. Jag behöver ha den vyn där. Sen behöver jag nog inget mer, va? Så jag har gjort vyn. Just nu så dumpar den. I min lilla värld så vill jag ta allting stegvis. Så att jag dumpar allting till att börja med. Bara för att se vad som händer då. Så då har jag den. Och så går jag in på min sida och så tar jag ladda om den. Content-routen där. Ja, men det var väl bra då. Duktig Mikael kan lista en innehållet i en databas bara med var dump rätt ner. Så här är, om ni kan se det, lite ID och lite parfer och lite sluggar och lite titlar och sånt här då på allt innehållet. Så. Då går jag tillbaka och så vill jag ha, om jag gör lite Ctrl-Z så hänger det med så ser vi vad som händer. Och whips. Så gör jag någon, jag har ju fortfarande mitt result-set, så jag bara gör en liten loop runt det för att få fram en ULL-lista och skriva ut titeln. Så kan vi väl se om det funkar då. Och så har vi en fin ULL-lista med innehållet i databasen. Ja, men det blir väl bra då. Så. Om jag nu vill länka till den då. Ska vi se. Där ska vi ha en slut där också. Säg att jag nu vill kunna klicka på de här ULL-listorna som jag tar fram. Och så ska jag kunna klicka på dem och komma till ett editeringsformulär där jag kan redigera innehållet i mitt innehåll. Okej? Okay? Ja, men då får jag väl göra någon länk då. Och så bestämmer jag mig för att jag ska länka till content, edit och id. Så jag bestämmer mig för att det här funkar jättebra med en get route. Som skicka med ID på själva contentet. Ja, men det blir säkert bra. Så vi sparar den där, så går vi tillbaka och så laddar vi om sidan. Så har vi en klickbar lista. Nu kommer väl jag ingenstans här. För jag måste ju ha en route som svarar på det där också. Men tanken är att jag ska komma till routen som visar upp detta då. Så om vi då går till. Ja, nu är jag ju där i vyn. Jag kan ta en kopia på den här vyn till att börja med. Det kan väl vara bra att ha då. Ska döpa den till något intelligent. Edit form kan jag döpa den till. Så. Och så backar vi tillbaka och så gör vi någon vardump. Lite sådär. Det kan väl vara en bra start. Så, då har jag en formulärvy. Där jag ska visa upp innehållet i mitt content. Redigera det. Så, då behöver jag behöver en route också. Så jag kan väl ta en kopia på den här routern. Ska vi se om jag klarar av att göra det. Så. Den där content skulle heta slash edit. Sen skulle den ta en id in. Okej, okay, då får den göra det. Det är på det sättet som den här routern hanterar parametrar som man skickar då. Vi känner nog igen det från Node.js
om Express som inte har gjort innan. Jag kinkar till och så säger att det måste vara en digit, så det är bara en valideringsgrej, en liten regel som man kan sätta på argumentet när man skickar in. Så att om inte det där är en siffra, så content edit slash moped, så kommer inte den matcha den här routern. Så då. Ingen bråkar med mig om jag sätter en type hint där troligen, för den kommer säkert fungera. Vi prövar, va? Så kör vi en edit content på den där. Nu ska jag inte plocka fram allting, utan nu ska jag göra where id lika med någonting. Okej? Okay? Ja, för jag ska bara plocka fram en variant. Ja, då får jag väl skicka in parametrarna där då. Vad ska jag ha för parametrar? Parametrarna åker in som en array, för det kan vara många parametrar, så de ska alltid in som en array. Och det är $ID som jag kommer in, som kommer därifrån. Och så nu vet jag att det är en siffra då. Okej? Okay? Jag tvingar det till vara en siffra, för annars går det sönder någon annanstans. Så. Ha. Content edit form ska vi använda istället. Och vi skickar in vårat, nu är det ju inte fetch all, vilket jag skulle kunna ha, det spelar ingen roll. Så jag tror att det går bra med bara en vanlig fetch. Så slipper jag få en array av en array. Nu får jag bara själva raden rätt in där. Så. Ja, det är nästan så jag får prova. Klarar inte av att klura ut om saker och ting fungerar. Ja, ah, okej. Okay. Ja, men det ser bra ut. Content, edit 5. Är det busigt att man kan bara gå upp och redigera i artiklar där i... Vidare. Ja, det är ju inget. Nu är det, jag ska bara se om den. Nu ska jag få en, skriva en textsträng, så borde jag få en 404 om mitt resonemang funkar. Tacksam. Vilket betyder att den här routern bara är uppbyggd på siffror nu då. Man kan ju skicka in vad man vill då. Men lite som du säger, ibland, det är en fullt tillåten get-länk det här. Den ändrar ingenting i databasen. Den visar upp information från databasen. Man skulle vilja länka till den från olika ställen och inte krångla till det. Så att jag tycker nog att det där känns helt okej. Men nu måste jag ju ha någonting så jag kan... Jag måste ha ett formulär så jag kan redigera denna. Jag ska göra ett litet formulär. Jag ska inte göra något stort. Så jag går tillbaka till min... Jag går tillbaka till min edit-form. Ja. Oj. Så. Jag ska ha mitt editform. Och jag ska ha någon formulär. Vi gör ett litet formulär så får vi se hur bra det går. Jag har inte så mycket. Vi tar och kopierar lite grejer. Sen gör vi. Ska vi ha label for id input och så vidare. Och så tröttnar vi. Och så ska vi se. Nu tar jag alltihopa. Så tar jag hela formuläret. 3, 2, 1. Där. Så, ska vi se vad formuläret borde göra. Den ska visa upp i alla fall. Då ska vi se. Ett inputfält med id:et. I det som den lägger, så lägger vi den som read only, så att användaren inte meningen att den ska ändra det då. Det finns inget som hindrar att användaren egentligen skulle kunna manipulera den då. Men inte ute lite en extra kraft då. Så slänger jag in titeln.
Titeln lägger jag i ett textfält. Sätter den till titel. Jag bryr mig inte om resten av formulärgrejen. Okej, jag tar textaria för själva datat kan jag också göra då. Okej. Den är ju lite busig. HTML entities kanske jag ska ha då. Jag behövde inte ha det igår när jag satt och lekte. Så, kanske. Så blir vi där gladare. Textarian. Och sen submit-knapp. Så nu är då tanken att selekten från databasen, allt, hela den contenten ligger i $res. Jag får in det till min Vy. Jag använder Vy-datan. Renderar ett formulär. Och sen när jag väl ska kunna göra någonting med det så ska jag kunna göra någon save då. Då. Så. Ha. Ja, men det blir bra. Jag sparar den där och så går vi tillbaka. Och så laddar vi om den här sidan. Välkommen till min bloggpost. Sådär, okej. Okay. Ja, men det ser väl bra ut då. Om jag går tillbaka till content, översikten. Och så klickar jag på något. Vi klickar på den där, jag har en mopedgrej. Så. Jag har en mopedgrej. Så. Ett embryo till ett sånt redigeringsformulär då. Nu är ju tanken att jag ska kunna skriva någonting här och så ska jag kunna savea det då. Men då behöver jag nog ytterligare en route, va? Har jag en sån route? Vi kan fixa en sån route kan vi göra. Där. Content. Jag tar och jag tar och kopierar det där och så får vi redigera det. Så nu ska jag ha en jag bestämmer mig för att jag vill ha en save. Och jag bestämmer mig för att det här ska vara en post. Känns rimligt. Där kan vi inte använda get. Vi kan inte använda metoden get för att göra såna här saker i. Det blir jättedumt blir det. Post, content, save. Nu kommer det inte in någon parameter med id utan den kommer via formuläret. Nu tänker jag ju mig faktiskt att den här ska göra en response redirect till någonstans. Var ska den redirecta? Det spelar ju kanske inte jättestor roll. Vad ska vi ta den då? Content. Slash. Ja, jag kan ju redirekta den till edit. Då behöver jag ju något $ID. Det har jag ju inte för tillfället. Men jag kan fixa mitt $ID då. Nu ska jag inte ha en titel för den ska jag inte rita ut någonting. Jag ska bara hämta informationen ifrån det postade formuläret. Så mitt postade formulär. Jag behöver ha mitt ID för annars så kommer det inte funka då. Så hur hämtar jag det? Jag hämtar det från requesten med min jag hämtar värdet ifrån det postade formuläret via requesten och get post i detta fallet då. Get post. Post. Och så kör vi. Vad ska vi ha mer då? Vi kan ha title hade vi. Vi hade data. Och så hämtar vi det från formuläret. Title. Data. Så. Ja, men det blir bra då. Det blir bra. Då ska vi göra en update-sats för allting vi behöver göra. Egentligen behöver vi bara uppdatera databasen med inkommande värden. Så vi gör en liten update-sats. Update. Content. Set. Title lika med argument. Komma data lika med argument. Och data är själva, ja det är innehållet i hela. Där. Där i
Content, titel, data, ID. Känns det bra? Ja, det gör det nog. Det känns nog bra. Så ska vi exekvera den där. Då räcker det att vi exekverar den. Jag tror egentligen inte ens vi behöver bry oss om något resultsätt, för det är ingenting vi tänker hantera där. Så vi bara exekverar den och ska skriva till databasen, helt enkelt uppdatera sakerna. Den behöver ju skicka in parametrarna i rätt ordning. Dollar title, dollar data, dollar ID. Jag måste ha dem i den ordningen där som de matchar frågetecknena. Annars blir det dumt. Så. Skulle jag väl kunna ha. Ibland när jag har den där nere, den rejen, så brukar jag glömma att redigera den. Så ibland så kanske det är enklare att lägga upp den som med en parameterlista och ha den där uppe där allting jag samlar. Och så fixar jag bara med params där nere istället. Jag vet inte. Det kan man göra vilket som man vill. Så då. Nu har jag... Vi ska inte ha något formulär eller? Vi ska bara göra det direkt. Så. Exekvera. Skicka någon annanstans. Jag tror jag sparar och så prövar. Ska vi se. Så jag har en moped och så lägger vi till ett utropstecken och så får vi se om någonting blir... Titta, oj, ingenting hände, men allting, utropstecknet är kvar. Det var det som var poängen. Så, titta, utropstecknen är kvar. Om jag går tillbaka och visar hela översikten nu, då så har jag massa utropstecken där. Jag går in, så, bra. Jag sparar. Jag vill komma tillbaka till översikten på något sätt. Vad ska jag göra där någonstans? Edit formuläret där. Jag ska gå tillbaka till min översikt. Det kan väl ha en länk där nere som bara gör det, va? Visa allt innehåll, gå tillbaka till content. Så in där, ladda om sidan, visa allt innehåll, moped, och så leker vi med några utropstecken och någonting annat, brädgårdar, spara. Så, okej. Okej, en liten mental paus bara. Vi har, för att göra detta flödet, så har vi tre routes, två vyer. Vi har denna routen här som heter content. Här kan jag klicka så kommer jag till content edit slash id. Och där har jag vyn som visar upp formuläret. Klickar jag på save så kommer jag till routern som sparar in i databasen och redirektar någonstans tillbaka till samma sida här då. Det är det jag har, va? Bra. Ta 23 sekunder och fundera på hur kan ni strukturera koden bättre än som den ligger nu i router. I routern. Den är inte as-testbar när all kod finns i routern. Här är save content. Där är content edit. Och där är content. Så det är tre stycken. Ta ytterligare 15 sekunder som en liten övningsträning. Okej. Okay. Kan jag på något sätt strukturera över detta så att jag får en klass istället? Och så tänker jag, en klass är enklare att testa. Så. Dessutom så försöker vi göra objektorienterat så att vi vill ha klasser. Så kan ni på något sätt organisera om den här koden in i klasser? Medan ni funderar så börjar jag göra en klass. För jag ska flytta över den här klass. Jag orkar inte med att ha en massa kod i routrarna. Det suger. Så jag tänker ha en klass. Så jag tänker göra en ny klass. Jag tänker döpa den här klassen till content. Känns ju inte helt orimligt. Så jag lägger den i mitt namespace där. Och så gör jag en ny fil som klassen får heta content. Det gör väl inte så mycket, va? Kan den väl göra. Och så gör vi en minimal klass till att börja med.
Ni kan fortsätta fundera på hur ni skulle göra den här strukturen på riktigt. Okej, då måste jag tänka, vad är det för någonting jag ska ha? Jag ska ha en public function index ska jag ha. Där. Nu tänker jag göra en metod som mappar varje route tänker jag göra. Och så ska jag försöka flytta över så mycket kod jag kan in i klassen. Sen när vi är färdiga så kan vi se om vi tyckte det blir bättre eller sämre. Edit. Hade jag en route. Och så hade jag en save route, va? Så. Hade jag. Ja, men det var bra då. Om vi nu tittar på de här routrarna. Ska inte splitta det. Men om jag tar denna här först. Om jag tar denna så. Och så tar jag bara och helt enkelt. Helt rått kopierar in den rätt in i min klass. Så. Så använder jag mig mycket av $app. Så om den här klassen ska funka. Så måste jag nog på något sätt. Injekta $app in här. Vi har pratat om injekta $app. Så vi har koll på det. Annars skriker vi. Så inject app behöver jag göra för att det här ska funka då. Den behöver lite. Så app måste finnas här. Så titta, jag skriver inga kommentarer alls. Jag är fullständigt rå. Okej. Nu är då frågan. Inject app. Okej. Måste jag göra. Nu ligger all kod här i index. Frågan är om jag kan bara behålla den rakt upp och ner. Kanske jag kan. Jag vet inte. Jag tar och... jag lägger till den där. Så. Så nu använder jag $visapp istället. Kommer det fungera? Jag vet inte. Det är nästan så jag ska pröva. Men för att det ska funka så måste jag ju på något sätt. Nu kan jag inte använda den här grejen längre. Den är borta nu. Jag har flyttat den till klassen. Så vad ska jag göra här då för att kunna. Vad ska jag göra där för att det där ska fungera? Först behöver jag skapa ett objekt av klassen. Så den hette någonting med new mouse content. Så, det heter den. Det första jag måste göra nu för att jag ska kunna jobba med den och injekta $app i den. Vad är nästa sak? Routen måste returnera en sida. Måste den göra. Så den måste returnera ett result set. Men det gör ju min metod nu. Ja. Så om jag gör. Så om jag istället gör så då. Vet ni vad? Vi prövar så får vi se om det går skogen. Annars får vi väl felsöka på något sätt. Okej. Okay. Klassen finns inte. Ska vi gå in och se om vi kan laga till det. Har jag min namespace tror ni? Vad är min compose.json? Så. Jag
fixa mitt namespace där. Jag måste gå och aktivera mitt namespace där. Så autoloaden ska känna igen det. Så går vi tillbaka och så ser vi om det var det som var felet. Oh. Most content content not found. Ska vi se. Hjälp. Jag ska hjälpa mig att felsöka. Vad sägs om att jag går till rätt mapp och börjar göra min composer? Det kan ju underlätta mig i rätt mapp i alla fall, va? morecomposer.json. Där, nu har jag mitt vendor där. Jag fick inga felmeddelande. Trevligt. Så går vi tillbaka då och så laddar vi om och så kör vi igen. Vet ni vad? Den funkar ju. Vi laddar om sidan. Det är exakt samma route. Jag har flyttat allting in i content-klassen. Så går vi tillbaka och så kikar vi på... Kikar vi först på routern. Så, nu ser routern ut så där. Ja. Man får ju ändå tycka att den där routern är i alla fall mindre. Det är den. Så om vi försöker göra samma sak på... Visst borde det gå att göra samma sak... På de andra routern också. Det borde ju inte vara helt orimligt att kunna göra likadant här. Ja, vi kan köra. Vi tar och gör så istället. Så. Så, nu har jag flyttat över edit-routen in. Vi tar den andra också när vi ändå håller på. Sådär. Så gör vi save istället. Och så tar vi den där koden och så drar vi in den till klassen istället. Så ändrar vi hur vi anropar till den egna. Så. Okej. Ja, vi kör och så ser vi vad som händer. Vi gör ju inte så mycket, vi ändrar ingenting. Vi bara flyttar om sakerna in i en klass egentligen. Så. För användaren ser det exakt likadant ut, så man kan fråga sig om det spelar någon roll då. Är det någon som kan se någon poäng med att... Så mycket kod var det i routern innan nu då.
Nu är routarna minimerade, så nu ser den ut så där. Så där. Så där. Och så funkar de då. Ja, fråga på det. Ja, egentligen, hur tar man detta ett steg längre och gör det ännu snyggare? Skulle man kunna tänka sig. Det är inte, vi vill egentligen inte ha kod. Lite beroende på hur just de här filerna exekveras, så vill vi inte skriva kod här ute. Vill vi inte. För de exekveras på ett ställe i ramverket där det inte lämpar sig. Däremot så skulle du kunna göra en funktion som gör det där. Det kunde, du kunde busat och lagt en funktion som gjorde det här vid sidan och sen anropat den funktionen. Det kunde gjort. Då har du fått ner det till nästan en rad om du hade gjort det då. Men då har vi 12 minuter på oss eller någonting och försöka göra om detta till en kontrollklass. Och då finns kontrollklassen för att göra det som du nu skulle vilja. Tänk nu. Optimalaste läge. Hur skulle den här vad ska vi säga det? Router-funktionen ser ut istället. Så att jag ska kunna vara uppspeedad i mitt skrivande så jag bara kan mata in kod. Har du ett förslag eller? En route. En rad. En rad per route. En rad per route. Okej. Okay. En rad per route är målet. Om jag gör en rad för alla routes då? Är det okej? Okay? Det är okej. Okay. Det är också okej. Okay. Så. Bort med dem. Då lägger jag till en kontrollklass. Kontrollklassen monterar jag på den där punkten. Vilket i detta fallet då säger att den kan svara på saker som kommer här under. Men det beror på lite vad som finns implementerat i den där klassen. Och nu måste jag ha en kontrollklass. Och detta, då är detta lite så här, vad ska vi kalla det? Opinionated programmering. För nu är vi i ramverkets händer. Så den som har skrivit ramverket har tröttnat på att göra routes och vill tillåta dig att montera en klass rätt in. Men då måste det finnas någon magi i routen. Och om vi backar tillbaka till det första vi gjorde idag då, som hade med reflection att göra, så kommer magin ifrån reflection och förutsätter att när man lägger till en controller så måste den klassen fylla vissa regler. Men för att se om vi kan bara flytta över den dit så tar jag och gör en kopia av min klass. Jag behöver inte ha vyerna där. Jag har den och så duplicerar jag den och så döper jag om den till. Jag behöver inte döpa den till kontrollen, men det känns rimligt att göra eftersom det är en kontroller i detta fallet. Och den har, den behöver vara lite uppspesad på ett visst sätt. De kraven som är på en kontroller nu då, och då måste ni bara tänka här att den här, de kodraderna som vi inte orkade skriva nu här, de för varje route, skapa objektet, injekta $app, anropa hanteraren för index, edit eller save då. Så det måste finnas någon hantering och det, och då behöver vi definiera klassen så att den implements ett interface. Och det där interfacet, den implementerar den med hjälp av det traitet. Så. Och egentligen, utan att gå tillbaka och kika vad det gör, så gör det de där bitarna. Så routern vet med hjälp av reflection nu att det här är en kontrollklass jag kan lita på och jag kan själv injekta saker in där. Routern kan själv ta det beslutet och injekta det. Så.
Frågan är om det är någonting mer. Ja, det är det nu då. I en sån här kontrollgrej så kan man inte bara, man kan ha vanliga metoder, men de metoderna som är en handler för en route måste man döpa på vissa sätt, så då ligger det också i det konceptet. Så här har jag nu index action, den kommer svara på content eller content slash index kommer den göra. Så det är också då opinionated, den som har skrivit den här koden, för att vi ska kunna använda den så behöver man skriva sin kod på ett litet visst sätt. Och varje ramverk har ju den typen av opinionated tänkande för att göra, för att kunna erbjuda lite magi åt användaren. Ja, man måste, ja, precis. POP unit, du skriver testerna, du måste döpa dem till test, annars kommer de inte exekveras av POP unit. Samma namngivningstans. Man behöver, så den typen av programmering behöver man ju lära sig då, men när man läser det in i ett ramverk, godtyckligt ramverk, så kan man dra nytta av det på ett annat sätt. Så nu då, nu ska jag ha det här. Det hjälper inte hur länge jag kommer tänka efter om jag gjorde rätt eller inte. Det är bättre vid testkör. Nu lägger jag till en controller istället. Jag kommer inte behöva definiera någon typ av route nu, utan jag har flyttat allt det ansvaret in i kontrollerklassen. Där. Så varje ny metod som jag lägger till, som döps, som slutar på action och är publik, är tanken att den ska kunna svara på en route. Och så blir det jobbigt. Kan underlätta om jag döper den till rätt klassnamn också. Kan underlätta. Oh, titta, det gjorde ju jättestor skillnad. Så udda. Okej. Min kontrollklass som nu uppenbarligen svarar på det här då. Så den är klar på index och lika bra vi klickar vidare och så ser vi vad som händer om vi sparar, visar allt innehåll. Allting funkar magiskt. Ja, okej då. Vi ser ingen skillnad på det på utsidan, så vi kan fråga oss igen om det här spelar någon roll då. Nu behöver vi inte lägga till det, men ytterligare sådana här opinionated grejer. Den där ska bara svara på get. Den där ska bara svara på get. Den där ska bara svara på post. Då kan jag ytterligare styra upp och tvinga ramverket in på vad de ska svara då. Så. Jag visade detta förra tisdagen. Och så ville jag bara göra det en gång till. Lite lugnare. För jag ville ta det hela vägen och visa hur kan man flytta ut koden ifrån sina routes. Som riskerar att bli väldigt stora och växa. Ni såg att vi flyttade ut till bara en klass. Det var inte jättesvårt. Men vi behövde ha det där konceptet att man skulle injekta $app in. Och så var det tre rader. Och så för varje ny route så behövde vi lägga till den i routen. Och vi behövde lägga till de där tre raderna och anropa. Så funkar det ju. Så det är ändå snyggare. Det är ändå snyggare kod och det är lättare att testa klasserna. Om man tar det då till steget i en controller som vi kommer hitta i samma koncept hittar vi i de flesta ramverk. Vilket vi än vill ta då. Och så har de lite olika sätt att lägga på de här hur magin funkar och inte då. Så nu får vi egentligen ingen kod i routen. Den bara hänvisar vidare till en klass.
Och den där klassen, beroende på vilka metoder den har implementerat, så kommer den kunna då svara på olika routes. Så om ni hängde med på det flödet så har ni, kan ni fundera lite på det och suga på det. I längden så kommer ni märka att den där kontrollgrejerna gör att ni lite så, ni kan fokusera, man kan fokusera mer på koden som man skriver. Mindre på koppla ihop den i ramverket och man får koden på i sina klasser. Det blir en bättre struktur. När vi kommer in i nästa kurs då, ramverk 1, så någonstans där så bygger vi den här typen av kontroller. Men då kommer vi istället fokusera på, kommer vi titta på den kontrollkoden som vi har framför oss nu och så kommer vi tycka att nej, vi måste ha snyggare kontroller. Så vi lyfter ut vissa saker här, den här typen av kod kanske, till och med den där. Vi flyttar ut dem i något annat som vi kallar modellager och så har vi något designmönster som heter MVC, Model View Controller, och så har vi ytterligare ett sätt att fördela upp vår kod på då. Så detta är ett steg på vägen. Eftersom möjligheten finns så tänkte jag visa den. Så får ni själva känna efter. Men definitivt så är det inte en bra grej att ha mycket kod i routern som jag började dagen med. Det är inte bra. Ni bör minst lyfta ut det i en egen klass som jag gjorde i det första steget. Det är det minsta ni bör göra för att komma åt detta hållet då. Sen om ni tar hela vägen in i en sån här kontrollklass eller inte, det kan ni lägga på en överkurslista. Yes. Vad är skillnaden på att ha den här istället för routern? Ja, det är exakt samma kod, ja. I stort sett. Ja. För användaren är det ingen större skillnad. Men det är A. När koden ligger i routern så är det väldigt svårt att testa den. Det är lättare att testa den när den ligger i en egen klass som du kan göra som ett eget testobjekt. Om du har den i routern så är det en del av ramverkets routerfunktion. Du kan fortfarande testa den, men du behöver mocka upp fler saker runt omkring. Så testbarhet skulle vara en grej. Det är nästan så bara allmän kodstruktur. När saker och ting växer. Vill inte riktigt ha den kodstrukturen som vi har där i routerfilerna med den typen av kodningssätt. När det växer blir större. För användaren kan det se likadant ut, men i din kodbas tror jag i längden när det växer blir svårare och svårare att underhålla. Men det är inte lättare att skriva koden in i klasser på detta sättet. Det kräver ju att man har ett litet så. Man steppar upp sitt lilla mindset och tvingar sig till en annan form av kodstruktur. Kanske ser man bara fördelarna när det blir väldigt mycket kod sen. Så kanske ser vi inte ens fördelarna när vi jobbar i denna kursen. Det är för lite kod. Och sen är det lite beroende. Skulle du ha mycket kod så skulle jag rekommendera att ha en struktur som jobbar med kontroller på detta sättet. Det är vedertaget. Men har du bara lite kod och du ska bara göra någon mindre grej så skulle jag inte hindra dig att skriva din kod rakt upp i routrarna på detta sättet. Behöver inte vara fel. Det är bara olika. Bra. Klockan är 12. Stänger butiken. Frågor så får ni stanna kvar. Tackar för idag.